Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom exponentialfunktioner. I er bok så har de skrivit så här. Exponentialfunktioner. Funktionen av typen y är lika med 20 multiplicerat med 1,25 upphöjt till x. Eller som ni har sen. Här är allmänt nu då. Y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Där c och a är positiva konstanter. Alltså konstanter. Men a får inte vara kallas exponentiell funktion. Så om ni ser den här, alltså exponenten är x, inte konstant, det är x, den kan variera, då är det exponentiell funktion. Okay. C är det är värde när x är lika med 0, betyder ursprungsvärde. Samma sak här. Den där är c, alltså 20 från början, betyder det. 200 från början. Och där är a, kallas vi för ändringsfaktor. Det är förändringsfaktor. Det får inte vara 1, varför det? Därför att om det är förändringsfaktor som är 1, det är ingen. Det ändrar inte. Så från 100% till 100%. Den ändrar inte sig. Så det är bara rak linje där. Jag ska visa sen. Och den här x är hela tiden tid i år. Okej? Tid i år. Den kan ändra, men de måste berätta. Men om de har inte berättat, det måste vara tid i år hela tiden. Så om de vill ändra x till minuter, så då måste jag berätta att x är i minut. Men den som är viktigt att ni måste veta är x är tid hela tiden. Okej? Okay. Så har jag lovat att jag skulle visa grafen. Grafen är a, som ni ser här. A är lika med 1. Ni ser den som jag pekar nu. A är lika med 1. Ser ni att det är rak. Den här c, om jag ska ändra den. Den kan hända. Det bara upp och ner. Så just nu till exempel, där är 3. Eller 3000. Om jag ändrar den här nu då. Och så tittar ni vad som händer. Som ni ser. Jag kan göra så lite. Så. Som ni ser att den ökar. När förändringsfaktor är mer än 1. Den ökar. Och nu är det 1 igen. Och sen om det är mindre än 1. Då blir det, den sjunker istället. Okej, den stiger, den sjunker. Den stiger, den sjunker. Och 1 är, får inte vara negativ. Så ser ni att det finns inget mer. Så, det får vara mer än 0. Det är bara positiv, men det måste vara inte lika med. Då heter den exponentiell funktion. Ska vi titta på några exempel på den då? Här. Värdet på en bil kan beskrivas med formen y är lika med 0,8 upphöjt till x. 160 000. Där är värdet i kronor i bilens ålder är x år. Ser ni där? X år. Vad kostade bilen som ny? Så från början. Så A är 160 000 kronor. B. Med hur många procent minskar värdet varje år? Det här är förändringsfaktor. Alltså från 1 till 0,8. Så får ni 0,20. Men pratar man om procent så måste bara skriva i procent. 20% minskade det. C. Använd formen och beräkna bilens värde. Efter 2 år, så det betyder y när x är 2, alltså 2 år. Så har vi 160 000 multiplicerar med 0,8 upphöjt till 2, betyder det. Så om ni använder er miniräknare så får ni, jag skulle lära er att göra
miniräknare, jag gör med miniräknare. Här är en miniräknare. Ser du så här? Jag har bara satt isär dem så att det blir en större vi för, räkna, för att räkna. Okej, ska vi ni måste titta på meny. Så kommer ni till den här. Det låter för mycket där ute. De städar. Och så X där. Så kommer ni till den här. Och det skulle vi räkna 160 000. Multiplicera med 0,8. Upphöjt till 2. Den här kan ni trycka. Så. X. Då ser ni att det ska vara 102 400. Så värdet på bilen efter 2 år är 102 400 kronor. Det avläs i grafen när bilens värde är 50 000. Och 50 000 ser vi här. Det här är ju 60 000. Den här linjen är 60 000. Så hälften av den, om vi kan hitta hälften av den, så kanske där. Och det är det 5 år. Som sagt, jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken. Och jag hoppas att om ni tycker att det är för svårt, så kom tillbaka hit och titta igenom de uppgifterna som ni ska gå igenom. Ha det bra.